Kan du berätta lite om din roll i landslaget? Ja, jag jobbar ju som psykologisk coach då, så att min uppgift är ju att se till att skapa det här prestationsklimatet som gör att tjejerna presterar på 110% istället för bara kanske på 100. Och hur gör man det? Ja, vi har ju jobbat med en lång process då, att få till gruppklimatet och kommunikationen i gruppen och få att smörja på de här delarna som man kanske inte ser. Det är ju väldigt lätt att se det som sker på plan då, men det är ju en hel del som sker utanför på bänken och kroppsspråk och kommunikation mellan varandra, och kan man putsa på de delarna mer så kanske man också kan få tjejerna till att inte bara vara världsbäst utan till med att sätta personbästa i allting de gör. Du har ju varit med här under hela året. Vad har du jobbat med på lägren? Ja, min roll har ju varit väldigt mycket med att jobba med gruppprocessen då, att få tjejerna lära känna varandra mycket mer, våga prata med varandra och våga kanske coacha varandra när någonting inte är bra heller. Så det är väldigt lätt att peppa varandra och säga att nu är du bra, ja bra, kom igen. Men att våga också kanske rätta till beteenden som inte är så effektiva, det är lite känsligare. Så det har vi jobbat en hel del med. Så vi har tagit en pusselbit i taget då. Så att förhoppningsvis då, så när vi står i en VM-final, då har vi tuffa tjejer som bara, inte bara är tuffa på plan utan de också är tuffa att våga faktiskt rätta till de beteenden som kanske inte är så framgångsrika i femman, utan man vågar säga till varandra att du, när du gör så här då blir jag osäker, gör inte så, gör så här istället. Hur tycker du spelarna har tagit de här övningarna? Blandat, det är ju jättesvårt det här. Det här är ju inte någonting som jag tror du skulle kunna plocka in i vilket grupp som helst, oavsett att vi pratar polis, militär, företag, så är det här absolut det svåraste du kan göra, det är att coacha varandra. Det är väldigt många företag som säger att man har högt i tak, men skulle man gå in och mäta takhöjden så kanske den ligger på 80 cm. Det är inte så högt i tak som man vill, utan det här krävs ju träning. Precis som man tränar innebandy så måste man ju träna på att våga kommunicera också. Många pratar om att det är väldigt bra gruppsammanhållning här. Vad skulle du säga? Jag har ju inte varit med tidigare i den här gruppen, men om man tittar, jag tycker också att de pratar mycket med varandra, de umgås på fritiden, de sitter blandat vid olika bord och sånt där. Så att om man tittar på just såna här bitar så känns det bra. Och även när jag gör mina övningar, jag har gjort andra övningar också, så tycker jag att de kommer igång snabbt. Sen kanske att de är lydiga då, men de gör det de ska göra här och de vågar bjuda på sig på de här bitarna. Och jag tror att mycket av den biten kommer också vara en framgångsfaktor i VM, att vi har ett lag som vågar bjuda på sig själva, de vågar göra bort sig, de vågar skratta, de vågar skämta och de vågar också rätta till om någonting inte går bra. Är det lätt att ge varandra feedback? Jag tycker att det är lättare att ge positiv feedback till varandra. Det vi fick jobba på lite grann igår, det var ju att försöka coacha varandra i saker som vi möter varandra ganska mycket, alltså i elitserien och sådär. Och då kan man ju se liksom saker som man tycker att man kan bli bättre på och coacha varandra så istället. Den är lite svårare och det är någonting som John och Kurt och Jenny vill att vi ska jobba lite grann på i gruppen. Så att, då hade vi en liten övning igår där vi fick testa på lite grann. Hur gör man då? Ja, hur gör man? Det där kan vara olika, men till exempel om en forward i min femma inte riktigt tar det där hemjobbet som jag vet att hon kan göra, kan jag gå fram och säga till exempel ta backchecken hela vägen hem där 100% liksom, kom igen nu, mer sådana grejer. Att våga gå fram och säga det om man säger att någon inte riktigt gör det de ska. Känner du extra ansvar i med kaptensbinden? Nej, det tycker jag egentligen inte att jag ska behöva göra, utan det är allas ansvar, men så att det är någonting som vi alla måste jobba på. Hur viktig är annars psykologi i innebandy? Jag tror att den är jätteviktig. Och när vi liksom redan är så pass bra som vi är, så tror jag att vi kan vinna ännu mer och bli ännu bättre om vi liksom kan lyckas med de här bitarna också. Så att, men det krävs ju jobb och vi har redan börjat. Så att, jag hoppas att vi kan bli ännu bättre på det.